Ja, när jag hörde att Claes eh, Gedda var narkosläkare så fick jag tusen frågor. och även redaktionen. Så då bjöd vi hit dig och tänkte att det är spännande att prata lite grann om vad som händer när man blir sövd. Du har, vi kan säga det att du har först din läkarutbildning, och sen är man ytterligare fem år till för att bli narkosläkare. Ja, så ja. Ett totalt halvt år i skola och i jobb för att kunna uppnå den här mm. specialiteten. Nu är du på Ersta sjukhus, som är specialiserat mycket på mag Men Du har varit i akutvården. Du berättade nyss i helikoptrar har du sövt mm. människor Så det har varit i såna här väldigt utsatta positioner här också. Mm, det stämmer bra. Mm. Berätta vad som händer när man söver en person. Då, för att du har med dig några grejer. Där bredvid. Ja, där Det som händer när man, man sövs... Det är, först och främst så sövs man inte. Man, man, det jag gör är att jag... gör att jag skapar medvetslöshet. Så att jag gör patienten i det här fallet då medvetslös inför en kirurgisk åtgärd. Och det är för att man inte ska kunna märka att man blir opererad. Man ska inte komma ihåg någonting man ska inte känna smärta och man ska inte känna oro. Så att det är de här delarna som ingår i att utöva narkos. Och bakom det här ligger enormt mycket experimenterande, kan jag tänka mig. Genom ja, Folk har experimenterat ganska vilt med olika mm. ämnen. Det ämnet vi använder idag som heter propofol det är ett vitaktigt läkemedel som vi ger när vi söver människor. Det fungerar väldigt bra. Det är ett tryggt och säkert läkemedel. Men innan det var ett läkemedel så var det ett rengöringsmedel. Det var ett rengöringsmedel? Ja. Okay, och innan <laughs> det så använde man eter så folk bara försvann? Ja, precis. Ja. Uh, och ibland lägger vi ryggbedövningar. och Ryggbedövningen uppfanns ju av en man vid sekelskiftet när han gav sig själv kokain i ryggraden mm -hmm. och blev lam mm -hmm. en stund. Och sen blev han inte lam längre. Mm. Och det var han väldigt nöjd med. Um, så att Det är upprinnelsen till ryggbedövning. Så att det är mycket, mycket experimenterande genom åren. Absolut. Men det här rengöringsmedlet som man får idag, det <laughs> låter ju inte så betryggande. Det, det är ändå så att man får ju det intravenöst, alltså man får det in i blodet ja. först. Eh, och vad händer då? Alltså det som händer är att man, man lägger sig på operationsbordet man får övervakning med blodtryck, och EKG och pulsmätare mm. där vi varje sekund har koll på patienterna som sover hos oss. Sen så får man en intravenös infart och i den så kan vi då ge läkemedlen som man somnar av. Um, man får en smärtstillande komponent, ofta en morfin, ett morfinpreparat. Uh, och Sen så initierar vi narkosen med ett sömmel, Och Då är det ofta propofol som vi använder. Um, och hur lång tid tar det innan man blir medvetslös? Då? Det är en sekundsnabb process, kan man säga, så man en halv, Kanske 20–30 sekunder innan man är fullt medvetslös. Um, men mellan det att vi börjar spruta, tills dess att man är... Under så, så, så är det en gradvis process där man, man somnar och sakta förlorar medvetandet. Hur vet du att man inte känner av då att man skär och håller mm. på i kroppen? Det är en fråga jag får väldigt ofta mm. av oroliga patienter som, som jag ska ta hand om. Och det, det är ju en erfarenhetsprocess där vi, vi har en satt rad med doser som vi vet är bra för att uppnå ett visst narkosdjup. Och sen så har vi också då att vi skjuter över det målet med ganska stor marginal. Så att Vi vet att vi, Om vi ger så här mycket läkemedel till dig som är så här gammal och väger så här mycket, då är sannolikheten väldigt, väldigt stor att du sover. Och sen följer vi också din puls, ditt andningsmönster, mm. dina stressreaktioner. För att jag, var med. jag berättade för dig att jag var ute på fältet och tittade på en sån här operation med Operation Smile. Och det var Narkosläkaren tittade hela tiden på de ja. här olika mät, mätarna. För det händer saker hela tiden med människan, trots att man är sövd. Så här är det ju. att En narkos har ju de positiva effekterna att man somnar och blir medvetslös. Mm. Men det har också en effekt att man sänker blodtrycket. Man påverkar cirkulationen. I vissa fall så upphör andningen och vi måste ta över andningen och styra den. Se till att syrgasen kommer in i lungorna och ut i blodet. Och det gör att jag måste styra de funktionerna mm. under narkosens gång och kanske hjälpa cirkulationen på traven. Och så du kan hjälpa. inte gå ut och fika när man har söft ner en märsa och kommer tillbaka sen? Som tur var så jobbar jag med, och det är en, en stor, stor fördel i mitt jobb, att jag jobbar med, med narkossjuksköterskor. Mm. Vi, vi jobbar väldigt tätt tillsammans. Det är de som sitter med patienterna genom hela operationen mm. och bevakar värdena. Jag kommer in vid sövningen, vid väckningen och under operationens gång. Då jag har flera operationer pågående samtidigt. Mm. Och tittar till att alla, ja. allting stämmer. Mm. allting vad, vad har du med dig för ja. grejer? Bredvid Nej, men det, det, är ju ett, det som jag gillar med narkosen är att det dels är en intellektuell verksamhet där jag får tänka ganska mycket mm. men jag får också jobba med mina händer. Och när man sövs då upphör ofta det vi kallar för spontanandningen, att man andas själv. Och då är det ett tillfälle som är ganska kritiskt där jag som narkosläkare måste ta över andningen mm. och säkra den. Mm. Det finns en liten, liten risk att man gräks och får upp maginhåll i det att man somnar. Och skulle man få ner maginhåll i lungorna så är det jättefarligt. Så att för att undvika det så använder jag ett laryngoskop mm. som är en sån här, med en liten lampa där framme. Den här. Tittar jag ner, det här för att vika undan tungan. Så ner i munnen, lyft på hela käken så att den här delen lyfts bort. Och Jag kan titta ner mot stämbanden. Mm. Och mellan stämbanden så placerar jag en tub med en upplösbar kudde längst ner. Mm. Och Den tätar luftvägen, samtidigt som jag då kan ge luft genom slangen. Den här Och Det är den där grejen som man sätter över ansiktet? då, eller? Eller nu talar vi om något helt annat. Nu talar vi om intubationen. Nu där, intubationen. Ja, precis. Den här slangen? Den slangen enkelt. ner mellan stämbanden. Mm. Den gör att jag får en säker luftväg. En luftväg som inte det kan läcka magsyra ner. Eller kollapsar? För... Eller... eller kollapsar mm. eller, eh, mm. eller så under, under operationens gång. Så att det, är den, det är den tryggaste formen av, mm. av luftväg. Och det där då? Ja. Det här var jag tvungen att ta med. Det här är en rubensblåsa. Mm. När man somnar så kollapsar ju allting, bara faller tillbaka. Det pratade vi om sist mm. med sömnapné. Men i det här fallet så är det väldigt mycket mer uttalat. Så för att kunna ge luft innan jag har fått den här tuben på plats så vill jag andas åt patienterna. Och då använder jag avrubensblåsan av med, med en mask. Och Då placerar jag den här masken över näsa och mun. Mm. Mm. Och med ett handgrepp så, så tar jag tag om, om käken, lyfter hela paketet så att luftvägen är, frias upp igen mm. och så kan jag ventilera. För hand alltså? Ja. Aha. Det här är ju liksom den mest primitiva av andningshjälp. När gör du det den här, För nu har du satt ner den där tuben och det är när, man, när du märker att det inte... Om, om du till exempel befinner dig i entréhallen på Ersta sjukhus och svimmar av någon anledning, mm. får ett akut sjukdomstillfälle och jag tar mina grejer och springer ner. Mm. Jag har ingen respirator med mig mm. uh, och andas man dåligt är läget, Då kan jag använda mig av den här. Mm. Det här är liksom en uh, narkosläkarens snuttefilt. Nästan. Mm. Med, så här, jag känner mig väldigt trygg när jag håller den. här. Och den ser så enkel ut. Mm. Um, det som är svårt är ju att med det här handgreppet fria upp luftvägen mm. och kunna på ett säkert sätt få ner luften via munnen, ner lungorna. Så Låter... att det inte är blockerat. Precis. Mm. Och det, um... Det är en del av hantverket och en, någonting som man tillägnar sig genom åren. Det här med att man kräks, då förstår man hur viktigt det är att man fastar? Ja, innan. För det är ju så oerhört viktigt när man ja. ska sövas. Och är man en person som har en normal matstrupe och, och är normalt funtad, om man fastar sina sex timmar med fast föda innan mm. kirurgin, då är risken för att man ska kräkas under narkosen extremt liten. Mm. Den är nästan icke-existerande. Mm. Um, du Förkortar man sitt liv när man blir sövd? Um, det är ju ett ganska hett ämne mm. i mitt fält uh, vad narkosen gör långsiktigt efter att du har lämnat sjukhuset, när du kommer hem. Um, och då pratar vi ofta om de som sövs många, många gånger. Mm. Och Speciellt äldre. Har du en hjärna som kanske har en begynnande demensutveckling, du kanske har vissa... Eh, degenerativa processer, mm. alltså processer där hjärnan kanske inte funkar lika bra längre. Om man då lägger på narkos på det, mm. om flera gånger, sig, då kan det vara så att din hjärnfunktion när du kommer hem är sämre än vad den var när, när du kom till sjukhuset. Men inte en, i, normalfall, en normalfall. I normalfall. Om du är I normal ålder, du är, har inga hjärnsjukdomar, så att sövas kommer inte att märkas i ditt liv. Du kommer vara trött den dagen du sövs efteråt, men dagen efter så kommer du inte ha några symptom. För Nu är det ju så att man undviker narkos om det går. Operationer där man sövde förut, opererade fötter och fot som jag en gång gjorde, så gör man inte det längre utan nu är det lokalbedövning. Det finns en trappa där vi, där vi tittar på vad som är säkert för patienten och mm. där vi hela tiden ser till patientens säkerhetsprofil och det, det är en av de huvudsakliga uppgifterna jag har i mitt jobb, det är att som narkosläkare analysera helheten eh, och välja rätt metod för att eh, den här patienten ska få en, en bra färd genom systemet. Och vid ett ljum, en ljumskbråcksoperation till exempel så finns det vissa tillfällen där jag kanske måste prata med kirurgen och säga att vet du vad, att göra det här lokalbedövningen mycket bättre för den här patienten mm. för han är 92, han mår inte riktigt bra att söva honom skulle vara farligare än att göra det på hans 70-åriga kompis. Mm. Um, och då måste jag lägga mig i hur man gör det här och hela tiden välja den metoden som då är bäst för patienten. Mm. Om det är Lokalbedövning, eller ryggbedövning eller sövning. Har du blivit sövd själv? Nej. Jag har... Så du har ingen aning? Nej, jag har inte en blekaste om hur det känns. Um, jag har några tusen narkoser som jag har bevittnat mm. uh, så jag har lite tumm om hur det mm. verkar fungera. Uh, och jag har pratat med mycket patienter efteråt Um, hur upplevelsen är. Mm. Um, är den positiv för det mesta? Det är för det mesta positivt, absolut. Mm. Um, man kan säga att det finns en kategori patienter som är tydligt identifierbara. Det är de med ett starkt kontrollbehov. Mm. De vill inte somna. Mm. De tycker det är jättejobbigt. Och stretar emot. Ja, alltså nybliv nyblivna föräldrar. Jättejobbigt att sövas i det läget. Mm. Du har precis fått någon du ska ta hand om mm. uh, och nu ska den här personen söva dig och ta bort den här kontrollen mm. du har över ditt barn. De, de är en speciell kategori. Och rödhåriga försöker... är svårare att söva? Stämmer det? Alla fält har sina myter, och vi gillar våra myter och vi vill liksom krama dem. Och Rödhåriga är liksom vår myt. Det finns ingen forskning som pekar på det här. Men jag måste erkänna att söver jag en rödhårig person då tittar jag några gånger extra på ja, grejerna. Ja, alltså ja. Det, ja. Du, innan vi slutar, vi måste bara visa en groda. Du får säga <laughs> någonting om den här pil, pilgiftsgrodan som vi tagit fram en bild på. Faktiskt. Ja, men jag tycker att det är så häftigt att jag, jag rör mig i en högteknologisk miljö där jag arbetar med läkemedel som har utvecklats under många, nästan hundra år och så en drog som jag använder nästan varje dag kommer från den här krabaten Um, och Det tycker jag är så häftigt att naturen bjuder oss på så många häftiga delar i vårt, vårt, liksom vårt dagliga liv. Mm. Uh, och I det här fallet då en pilgiftsgroda som, som jag använder för att släcka ut de här muskel, musklernas funktion i kroppen. För uh, att man ska kunna ta emot... den här... Uh, den här ...tuben som uh, jag ska placera. Mm. Ja, spännande. Vi ska prata sen. nästa gång du kommer hit om just om man då känner av smärtan när man är under narkos. Det låter som en mardröm. Ja, det blir läskigt. Det blir läskigt, ja. men det får vi prata mer om.